slå dig ner i soffan. Goddag, goddag, välkommen. Tjena. Ni kan sätta ner i soffan och ta en kopp kaffe eller vad nu välkommen. Superhjältar må dricka så här tidigt på morgonen. Det har jag faktiskt ingen aning om. Vad dricker ni själva? Tidigt, 7:30. Börjar man supandet nu? Ja. Ja, okej. Okay, nej, ni har ju fortsatt hela natten. Ja, man fortsätter nu. Det är typiskt. Gud, vad härligt. Ja, de här grabbarna kommer vi prata mer med. Vi ska kika lite på hur det ser ut när de spelar in en av de galnaste musikvideorna som jag har sett faktiskt. Men närmast ska vi titta på just en sådan, det vill säga en musikvideo. Säkert! Vet du, kolla på det. Säkert! Kommer att dö samtidigt. Säkert! Mm, det heter de, så är det. Vi sitter här med Märvel. Och det är ju så här att ni är ju fler egentligen, eller hur? Ja, visst. Vi har John med här. Åh, titta vad bra! Härligt maskerad. Där har vi honom också. Ja. Saknar ni honom när ni inte är med honom? Ja. Varför är han inte här, egen person? Vi skulle hämta honom i morse. Då hade han rakat av sig håret och skrivit in sig på avgiftning och var helt tokig. Han snackade om att han var en dålig morsa. Jag vet inte fan vad det måste vara jobbigt. Det är sånt som händer. Alltså, skitjobbigt. Det har aldrig hänt förut. Men nej. Det måste ju vara något. Men någon gång måste det ju vara den första också. Ja, det är sant. Att... Det måste vara något som går. Ja, men det är något som går, ja. Det är sånt. Jag känner mig lite krasslig i morse. Det går trender i allt, jag har hört. Men jag tror att vi smått magiskt tar med den numera finskalliga då, John. Hallå, John. Tjenare! Hur mår du? Jag är med så gott igår. Du är med så gott igår, ja. Ja. Du ligger ju hemma med och är toksjuk. 42 graders feber. 42? Ja. Så du ser ljuset alltså. Gå inte mot tunneln. Håller borta därifrån. Alltså, vi måste börja med att reda ut det här, för att ni är ju inte vanliga människor. Nej, vi är djur. Ni är djur. Jag tänkte säga superhjältar, men superhjältar kanske är djur. Djur är många superhjältar är ju åtminstone delvis djur. Ja. Jag vet inte om det finns någon statistik på hur många som har ett djurnamn. 16%. 16%, inte mer. Nej, det var en lögn. Borde vara mycket mer. Ja, kanske 66%. Ah, okay. Ja. Jag vet en man som heter Stig Elefant. Är det en lång snabel. Men vad är ni då, om ni får... Om ni skulle vara djur, är det ni frågar? Nej, alltså vad ni är för superhjältar. Kaskelott. Kaskelotter. Kaskelotten. Nej, vi har ju varsin superhjältekaraktär, kan jag säga. John som är hemma är Vocalo, Tony är The Ambassador och jag är Animalizer. Animalizer, Ambassador och vad sa du? Vocalo. Vocalo. Okej. Okay. Som ni hör på hans ljuva stämma. Ja, precis. Han är vad heter det? Powers också? Ja. Det kan du hoppa upp och sätta dig på. Ja. Okej. Okay. Tack. Fast det är någon som har hittat Vocalos svaga punkt uppenbarligen och riktat någon slags attack, så han ligger hemma och kraxar. Så du tror det här är förgiftning? Jag vet inte. Det verkar som att kraften satt i håret faktiskt. Okay. Det är någon från någon biblisk karaktär också som gjorde det. Mm. Simson och Gunilla, vad heter de? Delilah. Hörrni, hur började det här bandet? Vi var på konfaläger utanför Åtvid, där vi kommer ifrån. Det känns passande. Er på konfaläger, ni på gången. Ja, men det började väl lite grann som en revolt. Inte nödvändigtvis mot kyrkan i sig, men kyrklig musik. Okay. Det har ju påverkat vår musik väldigt mycket. Alla låtar har ju ett bibliskt tema och så vidare. Ja. Absolut. Okej. Okay. Och vad hände? Vi hittar orgen. Vi rockar loss på orgen. Sen på den vägen här. Vi börjar... Ja, du vet hur det är. Okej, okay, orgel... Om det är en sån liten stad, då finns det inte så många som vill spela. Det är bara vi och Mando Diao som kommer från Åtvid som spelar. Kommer de därifrån? De kommer från Borlänge. Fan! Det var nära. Ja, close enough. Men brukar säga att de är från en liten stad. Det finns inte vi som snod deras line. Vi drog en rövare bara, det är ju så här tidigt på morgonen också. Ja, men vi måste ju beröra det här namnet lite, eller jag vill det i alla fall. För att ni har ju ändrat under vägens gång, inte sant? Ja, det är sant. Vi heter Kristen Kuk från början. Ja. Pip heter det. Kristen Pip. Det är där har jag. Det är bara det jag skulle säga. Ja, okej. Förlåt. Vi glömmer det på en gång. Nej, men det stämmer. Vi har sett... De där. Prickarna. Exakt. Ja, just det. Hårdrocksprickarna överallt. Mm.
Var det av det tråkiga lagliga skälet eller vad var det? Det var av det tråkiga lagliga skälet. Det finns en snubbe som har en truckfirma som heter Märvel. Så det var en truck alltså, det var inte en bandsåg? Vi har fått fler stämningsansökningar. Märvel the band är ju en såg helt enkelt. Vi försökte lägga först Märvel, det gick inte för att den truckkillen hade Märvel. Försökte vi lägga Märvel the band, gick inte för att den här bandsågsfirman har Märvel the band. Så nu har vi reggat Märvel, men så får man ju inte ha ä i webbadresser. Precis. Så jag vet inte hur det funkar till slut, men vi har ett ä. The band Märvel? Nej, vi har Märvel.nu. Ja, vänta så. Jon? Ja, tack. Du ska få krya på dig där hemma. Tack så mycket. Det är så här vitlök man ska stoppa i näsan, eller vad är det? I näsan? Ja, men någon sa det. Koka te på vitlök. Ja, eller man ska stoppa den i... Nej, inte alls. Inte framför barnen. Hörrni, vi ska göra så här. Kanal, menar jag. Alldeles strax ska de få ett litet uppdrag, men först så tar vi en liten paus. Så titta nu. Välkomna tillbaka. Det är fortfarande Mycket Mer Müsli och grabbarna här bakom är fortfarande med i bandet Märvel, eller? Det är korrekt. Jag hoppas det. Jo, det är lätt. Här sitter jag med den jättestora pennan och det jättestora blocket som ni ska få. För ni ska få ett uppdrag att tänka på. Okay. Fyra personer som har karaktärer eller personer som har betytt mycket för er. Mm. Helt enkelt. Ska vi skriva eller? Precis, eller så kan ni bara hålla i det. Förbandet, precis. Mm. Som har betytt mycket förbandet. Vi får inte teckna. Ni får teckna om ni vill, så kan vi göra charader eller gissa. Eller så här, vad heter det? Pictionary. Ja, men nu ska vi göra någonting helt annat. Ja, nu är det verkligen hög tid. Det har pratats jättelänge och väldigt, väldigt mycket om just dels tv-spelskriget och om den här premiären vi ska snacka om idag. Det är dags för PlayStation 3. Sonys nya flaggskepp. Exakt, den nya. Och den är stor som ett hus. Ja, den är jättestor. Martin Lindell, som är chefredaktör på tidningen Manual, är det som säger det. Så tar vi och kikar lite grann på lite reklam, lite paus. Vi är strax tillbaka, då blir det mer Märvel bland annat. Hallå, hallå. Ni tittar på Mycket Mer Än Müsli. Och om ni inte kan få nog av oss, vilket är ganska troligt, så kan ni kolla på mtv.se. Där har vi alla live-uppträdanden upplagda. Gud vad jag tappar ord. Inte alla va? Nej, de flesta. Många. Ja, en hel del. Den är uppdaterad nu från den här säsongen också. Vi sitter och pratar med Märvel. Ni kan vinka lite där. Hej Jossan! Ja. Vem är Jossan? Nej. Okay. Ytterligare en fantasifigur här. Jag är lite nyfiken bara, när träffade ni Dregen senast? Jag vet inte, vi har väl inte så mycket kontakt längre. Nej, det skar sig lite där någonstans på vägen. Vad var det som hände? Vi har varit dumkorkade alltså, det har varit lite tjafs där. Men är det sant att han kom in efter någon spelning ni hade gjort i er loge och var skitarg? Nej. Det var ett rykte. Det är ett rykte. Ja. Vad var det som hände då? Det är så larvigt allt det där. Alltså. Ja. Han är lite sur på er, jag eller? Vet inte. Vi har inget... Men alltså, vi har inga problem med dem. Liksom. Men vad kommer ryktet ifrån? För någon form av beef eller vad det heter? Jag har hört det där också. Men det är egentligen ingenting som... Jag tycker inte vi ska haka upp oss för det. jo, det är det som är så roligt! Vill ni verkligen prata om det här? Ja, okej, men vilken... Dregen är bra alltså. Kör sig lika bra, ja. Vilken musiker skulle ni aldrig mucka med? Aldrig? Ja. Dregen, där hör du. Finns det någon utländsk musiker ni skulle vilja mucka med? Finns det någon musiker man vill mucka med? Ja, det gör det. Ja. Typ? Jag måste fundera lite nu. Ges namn. Jag kan inte komma på någon nu. Inte nu? Vi har kommit ner lite i en så här vänlig fas nu. Så ni är snälla egentligen? Okay. Ja. Det är som jag brukar säga. Att när man är ung och lite så här... kaxig, då är det okej att vilja jäklas med alla band. Så här, nu när man har blivit 20, 20, 20, 23, då är det liksom
när man har kommit någonstans, då behöver man inte den här skjutsen och bråka med andra band för att få uppmärksamhet. Så vi tar det lugnt på den övningen. Ni har med andra ord gubbifierat det lite? Vi har gjort det. Men hur gamla kommer Märvel att bli då, tror ni? Är det så här, ni kommer bli Stones-människor och sitta och göra musik? Ja. Vi har snackat om det där. Alltså, grejen är att det är antingen eller. Det finns ju en lag, en skötslag, som säger att man inte får spela rock'n'roll om man är över 30. Men vi får göra en cliffhanger, för vi vill höra mer. Men nu ska vi kolla på en annan grej, och det är nämligen så att vi ska kolla på maskindans. Joy Brett är Sverige 3 i maskindans, och om ni undrar vad fan är maskindans, så kolla. Ja, det var Joy Brett då, och nu vet ni vad maskindans är egentligen, och hur coolt det är egentligen. Jag tyckte det var roligast faktiskt, den nya fitnesstrenden. Ja, men det där är ju, det är sant, det han säger. Ja, man rör ju på benen liksom, ja, man väldigt blir ju, fort. Ja, man blir starkare i benen och du bränner ju fett. Frågar jag att jag bränner lite här uppe också? Jag vet inte. Jag vet inte, jag gillar det där. Ja, vi måste ta kontakt med Joy Brett. Faktiskt, kan vi... Snälla, jag kan inte han höra av sig till oss? Nej, men vi kan väl köra nästa video, snälla. Han vill göra den med honom. Det vore grymt bra. På tal om er, fast vi ska vända på det, den senaste video då antar jag, ska vi kika lite på nu. Ja. Berätta på 10 sekunder storyn bakom den. Vi var i Göteborg. Av en händelse kom vi i kontakt med Göteborgs wrestling, vad de heter. De är tokiga inuti huvudet och tvingade oss att spela in en video med dem. Så fick vi stryk. Och då blev det så här. Whenever I'm in-
Där satt den, ja, och de sitter ju här i studion. Just det. Märvel och I want to know you a little bit better. Det ser lite lätt obehagligt ut. Det var ingen lek det där. Det var inte det. Som tur var hade jag ett trumset att gömma mig bakom. Det var ju bra. Ja, du var ju hyfsat safe. Ja, för fan. Om man jämför med de andra. Men låt oss se. Vi ska snacka mer om videon lite senare, tänkte jag verkligen. För det hände lite spännande grejer under den här inspelningen som vi Men nu ska vi prata om er. Hur länge har ni känt varandra? Som vi har band. Alltid känt varandra. Vi växte upp i princip i samma hydda. Uh-huh. Det är ju... Var det en tipi? En trädhydda? Nej, alltså, nej. Inte bokstavligt hydda. Utan det är som i Åtvidaberg. Uh-huh. Ett litet samhälle. Uh-huh. Där alla känner alla, kan man säga. Uh-huh. Så. Uh-huh. Så vi liksom växte upp. Var det liksom dagis? Ja. Men vi hade, jag, Tonys morsa var dagmamma åt mig och John. Uh-huh. Vi körde kriter och allt det där hemma åt dem. Jag har upplevt både dagmamma och dagis. Tycker du det bäst? Ja, alltså jag måste säga att jag tycker att det finns olika fördelar med respektive. Men jag måste säga att alltså dagis var på något som kändes mer professionellt. Okej. Okay. Håller du med om det? Jag vet inte. Mm, ska du uppleva dagis? Tonys morsa Galadriel, som hon heter. Hon är ju semiprofessionell dagmamma. Mm. I Åtvid så finns det ju inget sånt superdagis. Utan det är ju hemma hos folk. Så hon är en av de största... Du menar för superhjältar? Nej, alltså, jag menar kommunalt. Ja. Hon hade ju ändå 30 unga hemma hos sig. Ja. Så det är ju det är något så stort det blir. Vad säger mamma om wrestlingen? Och maskerna? Och superhjältar? Och... Hon är på. Hon är det. Fan. Brukar hon stå längst bak och... Ja, hon kör turnébussen. Ja, ni har en turnébuss alltså? Ja, klockan en turnébuss. Men hur kommer ni fram till att ni ska bilda band då? Var kommer det nu ifrån? Vi testar olika grejer först, men det funkar inte. Sport funkar inte. Mm. Inget, får inte ihop ett lag på 3 pers i nästan någon sport. Och curling har det funkat, eller? Nej, okay. Eller bara 4? 4, 5. 4 plus en typ kille som står jämte då. Just det. Och skriker på ett bord. Vi tänkte köra sån där maskindans nu. Ja, nu kan ni ändra banan. Det är bytt spår helt enkelt. Ja, precis. Varför inte? Ja, för det verkar ju grymt. Vad, tjejerna då? Gruppisarna? Mm. Var det, hade det någonting med? Mm. Hur går det den här säsongen? Vi har varit i Tyskland nu. Ah, jag förstår. Det är... Men, det här med att man skulle antingen då sluta när man fyller 30. Mm, just det. Jag kommer inte ihåg hur det var med det där. Vi snackade om det förut, men jag kommer inte ihåg längre. Det är en lag. Så antingen så får man ju hålla sig till den. Och då får man lägga av. Och vara nöjd med det. Hur långt kvar fram till dess? 7 år för mig. 6,5 för dig. Ja, visst. Så... Jag kan hålla på lite längre. Ja. Hur många skivor blir det från Teresa? 30-tal, va? 30-tal. Mm. Härligt. Det är bra. Ja, det är bra som jobbat. De beer quartet ungefär får ni jobba då. Men hur hårda är ni egentligen? För ni ser ju väldigt Nej, vi är hårda. Inte hårda. Alltså, ni såg ju videon. Vi trodde vi var hårda. Ja. Så var vi ute på vi var ute kvällen innan. Med dem där, för vi skulle lära känna varandra lite. Du vet, så här. Vi har inte träffat dem förut. Det är en gemensam... kompis som du vet. Ja. Som jobbar på 7-Eleven på Järntorget. Kommer Kina krokshistorien nu? Ja, precis. Ja, men då håller den. Den håller vi. Vi tar en paus och tar vi den här. Men det här är en bra historia. Ja, alldeles strax kommer den. Hej, hej och välkomna tillbaka. Vi sitter här och pratar med Märvel. Och Martin Lindell sitter bredvid. Ska inte... Men han kanske kan bli en hedersmedlem snart eller någonting. Titta, vad härligt. Mysig stämning. Alltså vi tappade ju här precis. Kina-krogen, vad hände? Ja, just det. Nej, alltså kvällen innan vi spelade in videon så var vi ute, vi skulle gå ut och käka. Så var vi på en Kina-krog där de hade fondue, vilket är ovanligt på en Kina-krog. Så vi ville smaka på den och det blev lite tjafs och de fick lite ost på sig och det blev lite varmt. Sen började de bara spöa på varandra. För det här var med så kallade GBG wrestling. De är sjuka i huvudet. Alltså då, jag trodde de använde props och så här, du vet, stolar som gick sönder på riktigt. Så. De
körde hela Benny Wongs Kina-krogs inredning. Liksom. Vad hände med fondyn? Det var inte bra. Varje droppe blev spilld. Det är svinont. Men ni måste bli lite rädda då, eller? Jag vill inte ha någonting med dem att göra. Men det här var innan eller efter inspelningen? Det var innan. Ja. Så det var ju bara härda ut. Det där, alltså, vi höll oss på walkant, kan jag säga. Har ni fortfarande kontakt med den där? Nej. Vi går ut längre. Nej. Vi ska ju titta på ett klipp till från videon. Ja, med den här historien i åtanke kan ni kika lite på. Så de är väldigt skrämda. Ja. Eller? Tänk på den här stackars Kina-krogen och så tittar ni på klippet. Just det. Just a little bit better. Ja, där ser man. De är lite... Men ni har ju tagit med er, eller ja, jag vet inte, det kanske var inte valt av er då, utan kanske var någon... Ja, det är en kille som är okej, liksom. Okej. Okay. Men hör han till det här gänget? Ja, han är lite av en outcast från deras gäng, kan man säga. Han har varit med, jag är väl inte riktigt säkert om han får vara med. Men without further ado, så välkommen in El Perro Rotunda! Välkommen! Och där stänger jag dörren efter dig. Jag vet inte, jag är blir lite rädd för dig. Men jag ska tydligen... Vad är det som ska ske här egentligen? Jag vet inte. Men först har jag en fråga. Vad är wrestling egentligen då? Mandomsbro. Mannomsprov. Är det på riktigt? Känsla. Va? Det är på riktigt, ja. För att jag tror nämligen att det är jag som ska... Per har ju bangat. Vi ska ställa lite här, för vi ska dra hela ringen lite hitåt. Ja, just det. Vi ska komma lite hit, mer hitåt, ja. För här ska det nämligen ske någonting nu. Vad är det som ska hända? Alltså, vi kan ta det försiktigt om vi vill. Kan börja försiktigt. Vad ska jag göra? Ja, förlåt. Vad ska jag göra? Jag tänkte antingen så klättrar jag upp där. Där kanske är bättre. Klippa. Och sen ska du hoppa på mig. Ja, tänkte jag. Ja, men gör det. Men har du tänkt igenom så här? Jag vet inte. Eller okej, det kan bli lite fel. Det kan bli lite fel. Ja. Vad ska jag göra då? Ja, men vi kör... Finns det några grepp du kan visa? Ja, vi kan köra en dregen. En dregen? Titta, det finns ett grepp som... Ska jag lägga det? Lägg det på sidan. Så här? Mm. Som en sked. Som lite en sked? Lite längre fram. Mm. Okej. Okay. Dregen gillar att skeda. Okej. Okay. Jag har ingen direkt grön matta med mig, men... går till typ så här. Jag är rädd. Faller ner på knä, det är viktigt, ska man grön matta liksom. Kommer det här ske snabbt? Va? Kommer det här ske snabbt? Är det snabba rörelser? Nej. Nej, okej. Okay. Vi kan ta det ganska sakta. Okej, bra. Så, följer ner och sen... Nu rör den. Oj, den skulle jag bli rädd för. Mm, men vi kan lägga inte det. Men riktigt den här. Klatschen. Ja. Min smärta. Men vad ska jag göra? Ska jag bara ligga här? Det ligger ju där. Alltså, det där är ju en avslutande manöver, kan man säga. Mm. När man springer mot repen, håller på att latcha lite och så slår man omkull den andra. Och sen så... Det är mer som en sån finishing power. Finishing move, touch, okej. Okay. Ja, och just det. Mm. Så jag är i princip redan halvdöd med det här laget. Så jag ligger bara här. Jag har skallat dig nu, så du ligger nu. Okej, okay, aj. Så att... egentligen hoppar man på knä. Ska det klappas någonting här eller? Det är lugnt. Eller någon musik eller någonting i bakgrunden. Ja. Kan inte ni köra någonting? Vi kan köra Benny Hill. Benny Hill, skitbra. Jag blev helt klart av det. Får jag göra på dig istället? Om du vill. Det här vill jag testa. Sanna ska du göra från bordet, säger hon. Vad roligt. Ja, vad kul! Jag får spisa. Så, först ska jag... Benny Hill, tack. Ja, visst. Först ska jag alltså ner på... Så, och sen... Nej, men det är viktigt. Vi kan hålla igång den här. Jag ska göra så. Jaha, okej. Så först ska jag ner. Sån! Yeah! I'm the winner! Ja, det
ju ha den där. Ja, jag har redan gjort det. Vi kan köra en till också, tror jag. Du, nu kör, du kör fågelkorn. Möjligtvis. Men det är lite... Den får du redan snabbt. Vad händer? Ner på magen. Ner på magen? Mm. Viktigt är ljudet nu som du ska framföra. Och vad är det? Pruttljud. Fågelljud. Fågelljud? Ja. Kviddevitt. Ja, men vi låser benen så. Ja. Gör ont? Ja. Bra. Så. Okej. Och fågelljud. Nej, men fågelljud. Vad gör man fågelljud? Kungsörn. Kungsörn. Gör örnen nu då! Jag kan inte göra. Hur låter en örn? Kan jag få hjälp? Kör bara. Ja. Och så räknar ni ner. Tre. Tre. Två. En. Hej! Jag vinner här! Åh, härligt. Jag fick inte vinna. Nu är det ner i soffan här. Tack så mycket. Det var spännande. Nej, man ska fort... Ah, sjukt. Oj, oj, oj. Alltså, om man nu ska hålla på med wrestling, vad ska man vara bra på? Alltså... Bra och bra. Alltså, alla börjar ju någonstans. Ja. Jag börjar ju i källaren. Ja. Så det är bra? Okej. Okay. En källare. Ja, alltså, nej, men någonstans där du kan jobba ostört. Kan börja med att värdera lite grann. Ta bort dyra saker. Okej, vad bra. Jag hade sönder farsans stereo. Ja, du är det? Ja, han är riktigt hifi-nörd, så att jag fann hans, hans NAD-förstärkare och... Det var ju därför vi tog bort HD-TVn här och en Playstation. Ja, men nu vill vi spela. Ja, nu vill ni spela. Men kanske ska jag göra det? Nej, men träna ordentligt. Det är riktigt. Mm. Men hur vanligt är det i Sverige då? Alltså, grabbarna i Göteborg, de var ju pionjärerna, om man ska säga. Ja. De var ju först. Sen så kom ju jag från Linköping då. Ja. Och jag ska säga, har ni, de som vet vad wrestling är, vet du, men det är Crow. Okay. En liten underdog liksom kommer när det väl passar liksom. Och de är oftast inte beredda att jag kommer. Okej. Okay. Det är bara arrangörerna som vet. Ah, jag förstår. Men kan man jobba i par också sådär? Ja, alltså tag team är lite sådär, lite fjantigt tycker jag. Okej. Okay. Jag brukar köra mot två eller tre stycken. Aha. Mm. Oj. Spännande. Vi ska... tack så mycket för det. Bra jobbat. Ni ska spela lite Playstation sen också om vi är med. Men nu närmast så är det dags för en tjej som inte wrestlar så jättemycket, va? Jag tror inte i alla fall. Nej, kanske. Jag vet inte. Men hon inte Gwen Stefani i alla fall. Den här låten heter The Sweet Escape. Titta på den. Jaha, där hade ni Gwen. Stackars Martin. Gwen Stefani var det där, ja. Och vad ska vi göra nu, Per? Nu så ska vi lära oss åka ramp. För det är dags för PA och kompani Skateskolan att göra sitt allra bästa. För att, ja, helt enkelt lära oss det här med rampåkning. Jag tycker vi tar och kikar lite på det. Och försöker reda upp saker och ting här i studion kanske. En rampskola. Nu äter du! Vad äter du? Åh, feels good det här, power. Vi tar en paus så ses vi strax. Ät då! Ät! Ja, jag står här med Martin Lindell från Manual, chefredaktör där. Och vi håller på att testa PS3, Playstation 3 som kommer ut i butiken alldeles strax. Det är ju Ferrari! Och det är ju Ferrari ju! Det här är Gran Turismo. Ja, och som det heter är det bästa i livet gratis. Faktum är att det här spelet finns inte ute och köpa i butik, utan det finns något nytt som heter Playstation Store där man kan ladda ner spel. Och då kan man bland annat... köpa utan det här. Ja, eller ja, vissa kostar, men det här är faktiskt gratis, just Gran Turismo. Oj! Och det här är alltså ett klassiskt bilspel? Exakt, det har funnits länge och man kör olika sportbilar och det är ganska svårt. Finns det Ferrari Testarossa? Jajamän, tror jag. Jag vet inte. Det finns massa olika bilar att välja mellan och massa olika färger och man kan designa. Finns det massa olika landskap också liksom? Ja, just nu kör vi i sina fina alper. Jag var uppe och åkte skidor i sådana backar. Nu har jag fastnat någonstans här. Märker du mycket skillnad? Titta, han filmar där. Han är rasande. Ja, absolut. Alltså, här är verkligen otroligt läckert. Men man kan säga att det här är mer en försmak på det riktiga Gran Turismo som ska komma senare. Jaha, okej.
Är det här en liten demospel också, eller? Kan man säga, det är därför det är gratis. Det är liksom inte fullt ut, helt enkelt. Just det. Men, vad tycker du det här, på den här versionen? Ja, det är ju otroligt läckert, men man ska ju vara lite racingfan och kunna det här. Jag kör ju bara in i väggar och sånt där hela tiden. Mm. Nu ska vi se om jag klarar en sväng. Får jag prova? Nej, jag gjorde inte det. Satan. Kunde man göra den där? Hur gasar? Nej, inte på denna kan man inte. Där gasar du på den här. Det är den som är... Det är det du trycker in den, desto mer gasar du. Den? Jajamän. Okay. Det är som en liten gaspedal för pekfingret, kan man säga. Det här är kul. Den funkar inte alls, den där andra funktionen. Det finns ett annat spel som heter Motorstorm. Där kan man hålla på och svänga den fram och tillbaka. Vill ni prova? Någon som provar? Ja. Snittersoffa vill jag prova, tror jag. Man kan vara lika duktig på det. Nu får du köra din Ferrari. Det gör man. Finns det? Kan ju svänga så. Jag har ingen aning om hur man gör. Medan Märvel provar, så det är ju faktiskt så här att vi behöver säga det också. Vi har ju lärt känna Martin nu under säsong 1. Finns det Testarossa? Vänta nu, det här får ju vara lite allvarligt här. Det är Martins sista dag idag, som det är det jag försöker säga. För Martin ska nämligen göra något annat med sitt härliga liv. Han ska börja wrestla. Det är det han sagt för att göra. Så det är faktiskt det sista du gör. Du går ut med flaggan i topp och kommer hit och visar upp PlayStation 3. Men vi har gjort så här. Vi har gett DVD-utgåvan av Mycket Mer Än Müsli. Det är Directors Commentary och massa annat skönt. Specialutgåvan av Sista dam i håret bland annat. Ja, exakt. Och i sminklogen med Sanna och massa annat härligt. Så jättetack Martin för att du varit med och pratat om spel. Och vi ger en applåd. Ja, verkligen. Kan hon bara jobba. Det var ju ett otroligt tjat här förutom att man skulle hålla sig på vägen. Hur går det egentligen här? Ja, fan, har ju lagt om växlarna. Ja, det är klart man har gjort det. Något fel kanske på kontrollen eller? Jag kör automat då. Du ska ju köra med. Kan man köra så här? Nej, den här funkar inte. Jo, det funkar. Kolla vad bra det går. Kanon. Det är det snyggaste och snabbaste bil. Vad är ditt betyg? 1000 av 1000. Ja, det är en bra kolla blänker. Kan vi fundera på dig som recensent i fortsättning kanske med dem. Den expertisen på det här basketspelet. Vad de hade städat bra. Ja, det var blankt. Verkligen fint. Vi ska göra så här. Vi ska titta lite mer på PA och kompani. Vi hade ju rampskolan där förut. Nu är det dags att lära sig och göra only på rätt sätt. Och alla som ska hitta vet vad det handlar om. Ni som inte vet det, ni ska titta nu. För nu är det dags för Skateskolan del 2. Där är det här med Olli. Radical dude. Jajamän, där var det de. The Killers. Ska vi börja med den här direkt? Ja, vi är sjukt nyfikna på tishan. Ta-da! den här är med, alltså det här är en, om inte den bästa så... Ja. Ni vet att alla under säsongen får göra det. Och den här är verkligen... Carious kills, man. Det är en applåd. Det är verkligen. Otroligt fin t-shirt. Riktigt bra. Som ska inte ta äran åt oss helt. Det är vår eminente manager, pappa Björn. Så självklart som alla manager sitter i kulisserna förstås. Ja, och pimplar. Du menar i korridoren? Ja, eller i kulisserna. I köket. Ja. Ska vi gå igenom listan också? Är det fyra främsta inspirationskällor till bandet? Helt snabbt då. Unni Drugge. Varför? Hon skrev boken Skötet 82. Ja. Fantastisk bok. Vad var det som fångade? Det skildrar ju någon kvinnas liv. Ja, uppväxt. Vi går vidare. Okay. Hela den grejen, mycket lärorikt för oss. François Brunet. Ja, Brunet. Varför just han? Av givna anledningar. Okay. Hår... Festet, outfiten, taglinen och så hans brorsa. Ja, tajt där emellan. Ja. Samma, lite så. Vad heter hans brorsa? Ingen aning. Eller är det... Henry. Men är Henry och François bröder eller är François pappan? Jag vet inte. Det är bröderna vi menar. Vem är sist? Carl-Heinz Stockhausen tog vi bort till förmån för Saktell. Som är? Saktell är ju sångaren i Klåfinger. Carl-Heinz Stockhausen är en gammal tysk konstmusiker. Vi vill ha med en musikalisk referens. Det känns som att Saktell är nog närmare oss än Carl-Heinz Stockhausen. Och längst ner har ni? Där vi tog bort den. Ja, det är okay. Ett jättetack för att ni kom hit. Verkligen. Strålande. Tack så jättemycket. Märvel. En toalett man kan låna. Absolut. Ja, absolut. Kom, och sen så tack så jättemycket El Perro Rotunda. Ja. Och tack även Martin Inell, ett jättetack för idag och för att du har varit med och lekt med oss.
Vi ska runda programmet för just idag. Imorgon så är det en sån här rolig dag. Vad är det då? Fredag. Just det, vad händer då? Mode, design, just fest. Det. Jag ska festa. Ska du festa? Det vet jag inte. Jag är ju 40-talist och då festar man inte så mycket, tar man en grog. Elinor Nygård, sitta närmare på Filippa K. Vi ska också prata lite dit.